Jag är på dyra här nu. Jag är rimligt försiktig. Ja! Hur flink är det? Ja! Åh ja! Ja, ta! Ja, vi tar väl skuddplats, gör vi inte det? Jag har alltid bål och skuddplats. Jag snart ligger nog igen av det dyret, så det går fint. Ja! Hä? Ja, så flink! Ja, så flink! Ja, så flink! Ikke kjøre riffla derfra. Det er boken for det her, men nå så Vilma og meg, så nå kommer det til meg. Ja, er du fant? Hæ, er det du fant? Hæ, ja! Er det du fant? Hæ? Ja! Ja! Hæ? Ja, så flink! Så flink! Åh, så flink, ja! Da er Frøya inn på fallet. Her er alt dokumentert med video. Hæ, så flink! Ja, så flink! Den er god. Hvordan ligger han med...